Yeah. Oh, we're a good one. Okay. Remember that. That's right. That's right. Nästa gång Mette så tar du steg samtidigt fram och släpper hunden. Alla hundar är inte bättre. Där är jag! Stanna! Släpp hunden, ta ut steg framåt. Tack för sent. Jag fördärvar ju statistiken här. Fan, han är så stärvat bättre andra gången. Hjälp han, nu vill han ha hjälp. Det är bara att gå fram. Det är har det varit en rått så hade det kunnat gått ner. Kom på, kan stå två där. Ja, ja. Sätta själv. Yeah.
Jag tror det är en kepp.